i TV1 nu Aktuellt och här en repris från i söndags. Här är Sköna söndag, korta versionen av söndagens direktsändning. Vi ska testa om man blir vackrare med rätt färg. Vi ska laga lammstek på slottet Spärlingsholm. Inger Wahlö ska tala om mamma. Och Malena pratar om aporna. Det finns vissa jämförelser att göra med oss människor. Marit Nordgren, välkommen hit. Tack så mycket. Du är alltså färgkonsulent och det är ett relativt nytt yrke här i Sverige. Och jag får väl presentera dig som en person som på fullaste allvar tror att du kan hitta betydligt klädsammare färger åt nästan vem som helst som du träffar. Är det så? Vi hoppas det. Vad vi gör är att vi tittar på hår och ögonfärg. Och beroende på om man har liksom mera varmt eller mera kallt i sig, så stöder vi upp det med varma eller kalla färger. Mm. Vad ni gör, ni delar in människorna i 4 färgtyper som ni dessutom har uppkallat efter årstiderna. Till att börja med, varför har ni gjort det? Har ingenting med årstid att göra egentligen, utan det är bara ett mera poetiskt sätt att beskriva de här olika typerna av färger. Vi kunde lika väl kalla dem för ABCD. Eller 1, 2, 3, 4. Men det kanske inte är lika lätt att komma ihåg vilken typ av färger som hör till vilken typ av årstid. Färgtyp då. Och för att vi med samma ska förstå vad vi egentligen pratar om, så är det lika bra att börja titta på de här årstiderna. För vi har lite fotografier på vackra damer. Du får berätta här nu, Marit. Här har vi den ljuva sommarflickan med sina mjuka blåtonade, blågråtonade färger. Och hon bär alltså en färgskala som är mycket mjukare, mildare, blåtonade än vad de övriga gör. Och här ser vi den här färgskalan och vi upptäcker att det finns inte så stora kontraster där. En genomgående blå ton i färgerna, blå-rosa ton i färgerna. Det var alltså sommar. Nästa flicka. Den dramatiska vinterdamen. Här har vi de stora kontrasterna. Vi har starka färger, blåtonade, fortfarande kyliga, klara. Med mycket, mycket större kontraster. Mm, hon såg väldigt sydländsk ut. Ska vi se hennes färgskala också? Här är vinterns färgskala. Och där har vi de kalla pastellerna och de väldigt starka färgerna. Och vintern är de enda som bär riktigt vitt, riktigt svart. Oj då. Oj då. Här kommer höstdamen. Hösten med sina mustiga, djupa, varma färger. Men alla höstar ser faktiskt inte ut så här. Och alla utav de här olika typerna ser inte ut som bilderna gör som vi visar nu. Här har vi höstens färgskala. Där har vi alla höstlövsfärgerna, djupa, mustiga, mättade, varma, guldiga toner. Ja, där passar ju namnet in i alla fall. Och den sista flickan, vi har en kvar va? Joho, sommar. Nej då, våren. Jo, förlåt, ja, du ser det. Jag tyckte den det var två våren. Den gyllene våren med lätta, varma färger. Och här har vi den här lättheten i hennes egna färger och samma går det igenom här i färgskalan som vi nu ser framför oss. De varma, fruktiga pastellerna, de lättare, varmare, klarare färgerna. Mm. Du Marit, kan man säga att vi i Sverige främst har en viss färgtyp, någon av de här 4? Det som vi ser minst utav egentligen är vintrar. Visst har vi vintrar här också, men... Ja, vintrar har vi ju. Ja, vintrar, men vintertypen av färger. Mm. Men vi har en överrepresentation av den varmare, mjukare typen av skala och en del somrar, som vi kallar dem då, med den här lite milda blåtonen. Den sista flickan här, det är alltså en typisk skandinavisk färgskala. Mycket typisk. Men vintrar, det vill säga den här mörka som jag nu sa att var en sydländsk typ, du sa att det var den enda egentligen som du tycker ska bära svart eller vitt. Ja, och där har vi fler utav de andra varma och färre utav den här mera starka färgtypen. Nu vet ju jag bara genom att gå till mig själv att jag bär svart och vitt och så vidare. Jag verkar inte som jag kände igen mig i den här sydländska typen eller den färgskalan. Innebär det här, Marit, att när du träffar vänner och bekanta, då talar du om för dem. Och för det första kan du se med samma om de är rätt eller fel klädda. Ja, men du har väl ändå då med din vana att titta på färgskalorna och med hår och hy och så.
Hur gör du i din egen bekantskapskrets eller när du träffar folk? Jag försöker låta folk vara i fred, men det behövs den här lilla kunskapen, vägledningen för de som tycker att det är bekvämt att komma underfund med att jaha, här har jag basen, här har jag stommen, här slipper jag ängslas över vad det är för någonting. Kläder här mig inte. Mm. Och där tycker jag man ska kunna ge den hjälpen, den stöttan. Mm. Sen måste det alltid till den här lilla personliga knorren på färgerna där man liksom tycker att det här är roligt, det här vill jag bära idag för jag känner mig på det sättet. Det ska vara en få göra tycker jag. Så att du dikterar inte till full upprika. Men till att börja med, kan folk bara genom att känna igen sig i de här fyra bilderna vi såg och kanske ana sig till vilken typ de hör? Det är nog väldigt svårt. Det här är urtypen av de här typerna av färgskalor. Men man måste ha hjälp. Men de flesta av oss behöver hjälp för att vi har många som är lite en aning mera blandvarianter. Man är tillhör huvudsakligen i en skala. Mm. Men man behöver inte vara precis som de här flickorna ser ut, inte, utan man kan vara någon av de här skalorna ändå. Mm. Okej, Marit, du ska få träda upp till bevis. För här sitter du inte bara för att prata och försöka övertyga om oss, utan få visa också i praktiken. Följ med mig så ska vi gå bort till sminkhörnan, för där har vi hittat ett offer åt dig. Jag har faktiskt plockat fram en tjej ur vår egen redaktion, Ulla Persson, som gärna ställde upp här för att agera offer. Hallå Ulla. Hej Marit. Hej. Jag är bara tvungen att fråga Marit om du har ett första spontant intryck. Tittar man på Ulla och ser hennes blonda färgskala, lite milda färgskala, så känner man att det här med vinterns älskade dramatiska svarta kanske är en liten aning tufft mot dig. Ja. Det var ju fel, hörde jag. Du får bakväxa med samma, Ulla. Det var en tragisk historia. Ja, jag som gillar svart så mycket. Ja, men det gör vi väl allesammans. Någonstans inom själen, det dramatiska svarta. Mm. Mm. Men vi ska se om vi kan hitta någonting som kanske är ett alternativ till dig, till det här svarta, lite mildare och mjukare. Det ska bli spännande. På bordet bredvid här så ligger det då uppdukat, redo för dig, Marit, dina egna färgprover. För att vad jag förstår så kommer du nu att testa här framför spegeln här med Ullas ansikte, alla dessa olika färger. Innan du till slut bestämmer vilken säsong hon tillhör, är det så? Ulla är så mild i sin färgsättning så man kan inte bara gå på och säga så här, du är. Utan här får man känna efter, man får titta med färgerna, man lägger då färgproverna framför och känner efter. Var känns fel? Var kommer linjerna mera markerat? Och det började bli fel, då plockar vi bort det. Mm. Var blir ansiktet mildare, mjukare, mer lugnt och harmoniskt? Mm. Där stannar vi upp. Ja, sätt igång. Ni får hålla på en liten stund så kommer vi tillbaka till er sen när du ska få demonstrera vad det Ulla klär bäst i. Nu ska jag ta och titta på dig. Du har ju det här svarta framför dig och det tyder på den dragningen till det kalla. Mm. Men om vi nu börjar här med en kall rosa ton under ansiktet på dig allra som först. Mm. Och sen jämför vi det med en varmare, mjukare, mildare variant. Där ser vi liksom, om du tittar på det här, så ansiktet blir mjukare, skuggorna försvinner, det är mer lugnt och harmoniskt. Där blir det mer hårt att markera. Ja, det syns skillnad. Ja. Där känner man att det är nog den varma skalan vi ska gå närmare. God morgon, ja. Jag ber om ursäkt om jag har lite stökigt här, för precis som Katrin sa så ska jag prata om lite alternativ till det här med smala fönsterbräden. Och därför så måste jag för en gångs skull själv jobba lite. Jag har till och med kavlat upp tröjärmarna här, så nu blir det grejer. Det alternativ jag tänkte ta upp är att ni ska plantera lite större krukor. Därför självklart ska man ha krukväxter i varje hem. Och då kan man välja såna här plastkrukväxter. De kostar 150-200 kronor styck ungefär. Och inuti dem så finns det också ett sånt här långtidskärl för vatten. Ett vattenmagasin som gör att man behöver inte vattna alls lika ofta som med vanliga krukor. Tycker man inte om plast så kan man naturligtvis istället välja terrakotta. Det kostar lite mer och risken med terrakotta är att det kan komma ut lite vatten i botten. Man ska alltså ha ett fat under så man inte förstör sitt fina parkettgolv. Och sen kan man naturligtvis, om man vill ta i, skaffa sig kärl av stengods. Men då kommer man upp i en kostnad på 1000 och kanske till och med 2000 kronor. Det finns ingen övre gräns då. Men de här kostar alltså bara 150-200 kronor i plast.
Men så ska man ju ha växter. Och ska man samplantera växter så bör man försöka ha växter som är av samma släkt i alla fall. Växter som trivs med samma växtbetingelser. Och jag har valt drasener därför det finns en 20, 30, 40 olika drasener som man kan få tag i och som är lämpliga att plantera tillsammans. Drasena, det är ett ord som egentligen härstammar från grekiskan. Det betyder väl drakhona om jag inte har fel. Och tittar man på bladen så är det möjligt att de ser ut som en snäll drakhona, vad vet jag. Växterna finns i alla fall i Afrika och Asien. Jag tror att många av er har sett dem här när ni har varit på Kanarieöarna till exempel. Men innan ni köper några så ska jag lära lite grann om kvalitet också. Här finns tre stycken exakt likadana plantor. Fast ändå inte likadana. Det är en viss skillnad på dem. Där har ni en som är ganska smal och klen och sen finns det en som är lite kraftigare och en som sen är ännu bättre. Här finns till och med två stycken brytkvistar upp så här, vilket gör att bladverket blir mycket kraftigare och tätare. Och ni ser också att stammen är mycket tätare. Den här är alltså den dyraste. Den här kostar väl ut en 130-140 kronor. Den billigaste, den kostar inte mer än en 40 kronor där. Och den som står mitt emellan är också ungefär mitt emellan i priset. Men det är alltså inte så att när man får tag i en billig växt att den då också skulle kunna vara lika bra som den dyra växten. Det finns ett samband när det gäller växter mellan pris och kvalitet. Och det är en sak till ni ska titta på när ni ska köpa växter. Se gärna efter så att det finns ett ordentligt rotsystem och att jordklumpen är väl sammanhållen. Då är ni säkra på att ni har fått ett bra exemplar. Och då ska vi gå över till andra sidan igen så ska jag visa er hur man ska plantera. Och då är det ju först bekymmer med jord. Särskilt för er som inte har egen trädgård och egen kompost. Därför kompost är bland det bästa man kan ha. Men har man inte tillgång till det så köper man en vanlig sån här påse med planteringsjord. Och så tar man och gör en blandning av cirka 70% planteringsjord. Och kanske 20% välbrunnen kogödsel som också finns att köpa i plastförpackning. Och den ska vara riktigt välbrunnen. När ni doftar på det här så ska det inte alls dofta ko. Det ska bara dofta härligt av mylla. Och sen blandar ni i en 10% av de här allra minsta lekakulorna. På det sättet så får ni en jordblandning som är väldränerad. Och så var det det här med kärlet. I botten så finns det ett par saker som jag vill visa på. Det finns bland annat den här mineralduken. Och den ska ni gärna skölja i lite diskmedel och sen skölja ur den. Så att den inte stöter ifrån sig vattnet. Och sen ska ni stoppa ner den ordentligt här i vattenmagasinet på båda sidor. För det är den som gör att vattnet sugs upp i jordpelaren som är sen ovanför. Nu finns det lite olika varianter på vattenbehållare. Så att fråga gärna i den butik där ni köper det här efter detaljerade beskrivningar och anvisningar. När ni senast satt i rören så ordentligt, sen är det bara till att hälla i jorden. Men fyll inte krukan för mycket här, utan låt det vara en 15-20 meter kvar till kanten ungefär. Och sen så tar ni bara växterna och ställer ner dem. Ungefär så som ni vill ha dem. Gruppera dem snyggt och prydligt i förhållande till varann. Här finns naturligtvis frihet att göra var en efter sin önskan. Men det blir allra vackrast om ni har växter som är av lite olika höjd. Så ni inte får allt bladverket upp till och bara en massa stammar ner till. Så någonting. Och sen så hade jag tänkt att plantera faktiskt en tom kruka här någonstans. Därför jag tycker det kan vara ganska trevligt att ha en färgklick i den här gruppen också. Och den färgklick som ni ser här, det är en blomma som på hösten heter höstglöd och som på våren heter våreld. Men det är samma växt. Tycker man inte om rött här så kan man ju
byta ut den mot en krysantemum istället. Och så får man en gul. Och när man sen har gjort det så fyller man på jord emellan. Så att det blir en hel yta upp till. Och sen så, nu hinner jag inte göra det riktigt ordentligt här, men ni ska packa till vid sidorna och låta det vara lite poröst i mitten. Och sen så ska ni hälla på vatten. Men då häller ni vatten bara i själva krukan här. Ni häller fortfarande inget vatten ner i behållaren. Därför att nu ska hela jordvolymen bli genomvattnad. Och när den har fått stå så nästan upp till en vecka, då så är det dags att fylla på i behållaren först, för då börjar växterna bli torra. Och då finns det en flottör här, så att ni häller vatten i röret och så finns det ett litet märke på flottören där. Jag tror kameran kan se det. Och då ska det märket vara precis i nivå med röret. Sen så står krukan och klarar sig själv under en ganska lång period. Men när flottören har gått ner i botten, så då är det ett tecken på att nu finns det inget vatten kvar i vattenmagasinet. Men då ska ni vänta ett tag med att fylla på vatten. Gärna mellan 1 och 3 veckor så att systemet fungerar som det ska. Ni får inte strypa rotsystemet med för mycket vatten, för då vissnar växterna faktiskt, eller blir i alla fall förstörda. Och sen kan ni ha den stående på golvet en bit från fönstret. Och visst är det väl vackert det här. Det är klart det kostar lite pengar. Den här gruppen som jag har plockat fram kostar ungefär 400 kronor. Men å andra sidan så står den en 5, 6, 7, 8 år. Håller du på att laga frukost åt mig, Puck? Ja, det gör jag. Vad åt du i morse innan du for? Ja, inte åt en sån här gedigen frukost i alla fall. Du ska laga gröt åt mig och dessutom i mikrovågsugn. Kan det vara något? Ja, det kan vara något. För du kan laga gröten direkt i tallriken och slipper en äcklig grötkastrull och diska. Men jag ska laga den här gröten så kan vi prata vidare sen. Jag häller 2 deciliter vatten i tallriken. Och 1 deciliter havregryn och lite salt. Så rör jag om det lite grann så här. Så. Och så sätter vi in det i ugnen. Och 2 minuter räknar jag med att det ska ta. Så. Men är det bra det här med mikrovågsugn? Jag menar, jag vet ju många människor som fortfarande är väldigt tveksamma att det kanske till och med skulle vara farligt. Nej, det är ingenting nytt och farligt, utan det är samma sorts vågor som du har. De finns omkring oss i luften hela tiden, och det är de som gör att du kan lyssna på radio. Och det är de som är värmen i ugnen och värmen på en brödrost. Så att, och någonstans däremellan ligger de här mikrovågsugnarna i längd, vet, vågor är olika långa och korta. Mm. Men hur fungerar de? Hur värmer de upp maten? Ja, de går in ungefär 2 centimeter i maten och värmer, och sen värms det ju vidare på samma sätt som det gör i ugnen. Och allting som innehåller vatten blir ju varmt, för det är vattenmolekylerna som sätts igång och blir varma. Maten innehåller vatten? Ja, den gör det. All mat innehåller ju vatten. Mm. Men att du kan laga den direkt på tallriken eller på uppläggningsfatet, det är ju för att ja, typ porslin och glas och sånt innehåller ju inte vatten. Så det blir inte varmt? Nej, det blir inte varmt, men det kan ju bli varmt utav maten, va? För när maten blir varm så värmer ju den tallriken. Så att även om det här är sånt som barn kan sköta själva, så ska man ju inte säga att de inte bränner sig, va? Men de kan ju ta det lite försiktigt för att det blir lite varmt. Det går fort, och det är då fördelen nummer 1 kanske med mikrovågsugnen. Om du skulle jämföra med en vanlig ugn, du brukar göra den jämförelsen. Mm. Mikrovågsugnen utesluter ju inte på något sätt den vanliga ugnen. För du kan inte baka i den och du kan inte steka egentligen i den heller.
Inte det vi kallar stekt i alla fall. Men om du tar det här med gröten? Ja, gröten, då är det ju så att snabbheten där och även ekonomiskt. För om du ska värma upp en elplatta så ska du först värma plattan, sen ska du värma kastrullen och sen kommer du till vattnet och grynen, va? Mm. Och här går det på direkt på grynen. Mm. Och nu piper den och då är din gröt klar. Ja, men hämta den. Ja. Den var varm tycker jag. Så, får jag röra om lite till. Hur många hushåll är det som har en mikrovågsugn i Sverige? Det är drygt 100 000. Och det är ju inte så många än, men vi har precis fått det här intresset. För att det är på 80-talet egentligen som vi i Europa har börjat att använda mikrovågsugn. I Japan och Amerika har de hållit på i 20 år. Hur vet du allt det här, Puck? Vem är du egentligen? Jag är utbildad hushållslärare från början. Och då lärde jag mig ju en del. Och så har jag försökt fortsätta att lära mig. För mikrovågsugn fanns inte då. Mm. Och, det du inte kan? Det, ja, det vet jag vad jag ska ta reda på då och fråga. Så att välkommen med fler frågor. Just det. Och vi ska återkomma till det här med mikrovågsugn i flera program. För det finns ju andra saker man kan laga en gröt. Men nu är jag mest intresserad av den, tror jag. Ja, och nu tänkte jag lägga på lite sylt istället för socker. För det tycker jag är godare. Mm. Och sen mjölk. Kan man inte dricka juice istället för den där apelsinen? Jo, det kan man naturligtvis göra, men det är bättre att äta frukten som den är, för då får du fibrerna. Och det har du kanske hört att det är nyttigt, att vi får fibrer som hjälper till att smälta maten. Och det där ser väl ganska läckert ut, det med.